Ja, hejsan. Fredrik Röndahl heter jag. Jag jobbar på Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm. Men jag är också engagerad här nere på Kristineberg i en ny centrumbildning här där KTH tillsammans med GU och Chalmers, RISE och IVL och Lysekils kommun. Så jag sitter här nere på station väldigt mycket och jag kommer härifrån från början kan man säga. Jag jobbar med alger och algodling och det är jag som orsakar att ni får sitta så här sent, så ni får ursäkta mig, för det var för att jag ska åka till Stockholm imorgon, det var lite rörigt. Men jag ska prata om ett projekt som vi har fört, eller flera projekt som handlar om algodling och hur man kan utveckla det i Sverige då. Och sen ska jag prata lite grann om hur man kan integrera algodling med andra arter. Och jag tänkte att jag var tvungen att börja med den här bilden för jag skulle hålla föreläsning om Leonardo da Vinci, för det är 500 års jubileum på Leonardo da Vinci nu. Så därför tänkte jag få koppla ihop det nu här med Leonardo. Och nu är det så här att alger är lösningen på det mesta här i världen. Och då finns det så att vi har landekosystem och vi har havsekosystem. Och när det gäller landekosystemen så börjar vi nå nästan en nivå där vi inte längre kan få ut mer landekosystemen. Vi har liksom utnyttjat det maximalt för att producera föda, energigrödor och olika saker. Vi är nästan 8 miljarder människor nu på jorden som belastar landekosystemen väldigt mycket då. Men haven, som är den största delen av vår planet, där finns det ett stort potential då att utveckla vidare. Vi kan flytta ut matproduktionssystem i havet, vi kan flytta ut energisystem som vindkraft, vågkraft. Vi kan utnyttja havet på ett mycket bättre sätt än vad vi har gjort. För fram till nu har vi egentligen rovfiskat mest och varit ute och plockat predatorer, torsk och tonfisk och sådana saker. Så potentialen har en väldigt stor potential. Dessutom så är ju haven så att de tar hand om ungefär hälften av all den koldioxid som vi människor släpper ut. Så det är också en väldigt viktig del i klimatsammanhang då. Och haven är ju, har ju en väldigt mycket nyttor. Det hade varit, hade haven som det ser ut idag varit en land, så hade det varit den åttonde största ekonomin i världen. Så att haven har en stor betydelse och kommer få en mycket större betydelse framöver. Men det viktiga är då att vi måste tänka på hållbarhet. Vi måste, när vi gör det här så måste vi ha hållbarhet i fokus, för annars kommer inte det här gå bra. Och då har vi haft olika sätt att arbeta med det här. Och ett sätt har varit att vi vill få tillväxt, vi vill skapa välfärd, vi vill få arbetstillfällen i kustzonen. Och då har vi genom olika workshops identifierat det som vi kallar för en blå bioekonomi då. Och det projektet som jag har varit projektledare för, som heter Seafarm då, har varit en del av en svensk strategi för en biobaserad ekonomi då. Och ur alger så kan vi få väldigt mycket av det här. Vi kan få bioteknologi, alltså mediciner och olika biobaserade material, produkter, vi kan få mat. Vi kan också få hjälp i havsmiljön genom att algerna, när de skördas, så plockar man upp kväve och fosfor. Så det kan hjälpa mot övergödning. Vi kan också se att om man gör vissa bra saker med algerna, där vi då skapar byggmaterial eller sånt, så kan det till och med bli en kväve eller en kolsänka som tar hand om koldioxid och faktiskt tar hand om mer av den koldioxid som vi har släppt ut. Men hållbarhet är viktigt och algindustrin är en väldigt stor industri. Det här är inget nytt som kanske sjöpungsodling som du, vad tror du är? Där, ja, hej. Pratar om det nytt och vi pratar om sjögurkor och så. Att odla alger, det har man gjort på och utnyttjat alger, både odlat i Asien men också plockat upp vilda alger. Det har man gjort under väldigt lång tid. Och det här är ju en mångmiljard dollar industri i världen. Och det finns ett väldigt stort behov av mer algbiomassa. Och när man börjar fundera på det, vad man kan använda alger till som ska komma till snart, så kommer ni se att vi behöver kunna odla enorma mängder alger i havet. Och det är tvunget att göra det. Vi behöver framtida algbönder för att det här ska gå ihop.
Det här är ett sätt som är ohållbart, kan man säga. Det här är Bretagne, där man helt enkelt trålar upp algen, skrapar upp algerna på botten och tar upp det och använder det här för mat och andra ändamål. Oj. Så. Ta ett djupt andetag. Jag kom från Göteborg, så jag liksom är lite upp i varv. Här är ny mat från havet. Inte bara från havet, utan även ny mat. Vi blir ju mer och mer människor. Vi behöver mer protein. Vi behöver få i oss mer mat. Och då kan man ju välja mellan lite nya saker. Till exempel insekter här. Eller så väljer man alger som vi har här. Det här är från Korea. Och här ser ju, ja, sen får man själv bedöma vad man tycker ser mest aptitligt ut. Men jag skulle nog vilja säga att det här ligger närmare till hands för oss människor att äta alger än att äta insekter, i varje fall i västvärlden. Men vi kanske tvingas börja med båda. Det här är ett exempel på vildfångade alger som faktiskt är hållbart. Det här är de dykande kvinnorna nere i Hagenios, nere i Korea, i Sydkorea, på Jeju Island. Och här har kvinnor levt i fiskkooperativ. De går ut och skördar alger, de återplanterar alger och de skördar också andra havsorganismer. Och sen är det bara kvinnorna som klarar av att vara i det här kalla vattnet, så männen är inte med här, utan det är kvinnorna som sköter det. Mannen står där och tittar på. Så kommer den stackars damen där med 30-40 kilo alger på ryggen. Så de här träffade jag i för ett tag sedan när jag var nere på en algkonferens där. Det här är hållbart, det är väldigt selektivt och de tar väldigt väl hand om sitt havsområde och plockar precis det de vill ha och i lagom mängd. Så det här kan man hålla på med långsiktigt. Men i Sverige har vi inte de förutsättningarna. Vi har inte tidvatten, vi har inte de här stora havsutrymmena. Vi kan inte plocka alger vilt mer än för, ja, som vi plockar svamp och så. Men ska vi göra en industri av det här, så behöver vi odla alger. Och då har vi startat det här projektet då, som sen har lett till en massa andra projekt. Men det här var det första och det här pågår fortfarande. Och det heter Seafarm då, makroalger för ett biobaserat samhälle. Och det är ett samarbetsprojekt mellan KTH, Chalmers, Göteborgs universitet, Linné och Lund. Och för att man ska förstå att jag visar det här är att för att få ihop ett sånt här projekt, för att klara av det och allt det vi ville göra i projektet, så var vi tvungna att hitta expertis runt hela Sverige. Och det här är alltså inte möjligt för ett universitet eller så att klara av det, utan ska man klara av att få ett sånt här projekt på bord, så är Sverige för litet. Vi behöver leta och samverka även kanske utanför våra gränser. Så haven, det är de nya, vad heter det, åkrarna så att säga, och det är de här vi ska behöva utnyttja framöver. Och inte bara som fritidsområden och bada och segla och så, utan vi kommer få se produktionsytor ute till havs framöver. Till exempel så här, om man åker till Kosters nationalpark, där man kan nu se oss, Sveriges största algodling som kommer ifrån Seafarm-projektet och ett Mistra-projekt som heter Agriaqua Kelp då. Så ser vi här hur det ser ut från luften då. Och det här är 2 hektar, så det här är relativt litet fortfarande. Men vi kommer få vänja oss vid att se sådana här odlingar växa fram så fort det här med tillstånd, och att det blir lättare att få tillstånd för att odla alger. Idag betraktas en sån här algodling ungefär som att man ska bygga en hamn eller muddra eller något. Det är alltså vattenverksamhet. Och det här tog 5 år för oss att få igenom det här tillståndet. Så det här branschen, om man är ett företag som vill börja odla alger, så kan man ta det väldigt lång tid. Utan man får småplotter på 0,3 hektar och sådär. Men det leder ingen vart. Utan vi behöver ha kanske 10 hektar stora odlingar. Det är vad vi siktar in oss på framöver då, där vi ser att det här går bra. Vad vi jobbar med är hela tiden alger som finns naturligt i våra hav. Det är alltså lokala populationer och det som växer naturligt, så vi tar inte in något främmande. Det är till och med så att när vi odlar alger här nere på
vid Kristineberg utanför Gullmar här där vi har en liten algodling. Då använder vi lokal population härifrån. Och när vi odlar upp i kärnor då i Koster, då använder vi alger som finns där. Så även på det här, det skiljer ju bara 10 mil eller något, så använder vi fortfarande den lokala populationen. Och det här är ju vad vi vill bevara, det är de här algskogarna. Vi vill inte förstöra det här är ju viktiga ekosystem, de här naturliga skogarna. I våra projekt då så jobbar vi med brunalger, det är sockertång eller sockertare och fingertare, fingertång. Saccharina latissima och Labinaria digitata. Vi jobbar också med rödalger och vi jobbar med grönalger. Så vi har många olika sorters alger i vårt arbete. Sen har vi en annan litet hav på andra sidan då. Och där frågar folk alltid, kan vi börja odla alger där i Östersjön? Och det här är på Gotland. Och det kan man göra, men det har inte samma förutsättningar. Det är låg salthalt och sådär. Så att det finns inte de möjligheterna att odla på rep ute till havs i så stora mängder som vi kan göra på västkusten. Men däremot så har vi påbörjat ett projekt med tarmtång som vi har börjat odla på Gotland, där vi då odlar i tankar inomhus. Så det här är framförallt för matproduktion. Så det finns vissa grönalger som kan gå utmärkt att odla i Östersjön då. Och vi ska titta lite närmare på en kanske blåstång och lite sådana här saker i ett litet projekt som vi har börjat starta. Fredrik, men, jag har man något annat namn än tarmtång när man tänker på att man ska... Rörhinna eller havets tryffel, eller hur? Ja. Oh, det här är hennes favoritalg. Ja, den är fin. Den är fin. Marknadsföring. Ja, det är därför tarmtång. Men då kan man alltså odla i tankar. Det här uppe från kärnor då, där vi har både lite rödalger där, vi har lite brunalger och vi har grönalger. Och ut i odling då. Och det här är ju berinnande havsvatten utifrån då. Men det här är ett sätt att få färska alger året om. Medan när vi odlar till havs så får vi bara en stor jätteskörd liksom. Men det här har vi till restaurang. Det här har vi gjort i Sifarm-projektet. Vi har utvecklat odlingsteknik då i svenska vatten som fungerar väldigt bra. Vi har i alla fall kommit så långt att vi varje år nu kan faktiskt så ut de här repen och få en garanterad produktion. Det måste vara säkert om det här ska bli industrialiserat. Vi jobbar mycket med storage and preservation, alltså hur ska vi ta hand om biomassan? Ska vi torka den? Ska vi frysa den? Och det här beror ju väldigt mycket på också vad vi ska använda det här till då. För att ta hand om stora mängder alger så är en sån här flaskhals torkteknik. Vi behöver lära oss torka massvis med alger. Och det är en utmaning som den här branschen står för. Sen har vi då bioraffinaderiet och det ligger numera på KTH på Chalmers då. Där vi plockar fram olika biokemikalier, polymerer och mat och foderingredienser. Vi plockar ut energi, vi gör precis som du, biogas utifrån de här restprodukterna. Vi har tittat lite på etanolproduktion och vi tittar nu också på hur man kan använda alger som gödsel då i jordbruket. Det gör vi på Gotland, men då är det mer alger som har spolats upp på stränderna. Sen fångar vi upp det som läcker ut från samhället med odlingen då, kväve och fosfor tas upp. Sen jobbar vi med det jag jobbar med. Min forskargrupp, det är med hållbarhetsvärdering. Vi tittar på potentialen till det här socioekonomiska vita. Vad är de här olika flaskhalsarna? Och i samband med GU så tittar vi på miljöaspekterna. Och imorgon disputerar en av Sifarms doktorander då just på miljöaspekterna av algodling, storskalig algodling. Och det har vi väntat på länge nu för att det är väldigt viktigt i det alla frågar om. Och för att föregripa kan man säga att det är inte alls särskilt farligt att odla alger. Det är det miljövänligaste vi kan göra. Det här är lite grann olika försök vi har gjort med insåningar på rep. Titta på hur länge de ska vara inne. För den här delen är lite komplicerade biten. Man gör det inne på laboratoriet då man får tillföra näring och sådana saker. Det beror lite på hur länge de sitter där innan man stoppar ut dem till havs och sådär. Så det här har varit en väldigt viktig del av vår forskning då.
Sen går det bra, ni kan se här, vi har spolar här med upp till 200 meter murlina. Och där sitter de väldigt tätt. De kallas för sporofyter, de här små bladen. Och det sitter alltså fullt med dem. Och sen snurrar vi upp dem på en större tamp ut i havet. Då. Och sen väntar vi 5 månader. Och då har vi våra algskörd. Och då är de här upp till 3 meter långa. Och det här tar 5-6 månader. Och det är väldigt få saker i naturen som kan mäta sig med den snabba tillväxt som vi har i de här kelp- eller tareskogarna. Och det är med bambu då. Och så har vi de här algerna. Man kan bokstavligt se hur de växer då under vår vinter när de är ute. Och de lever ju bara på den näring som vi har här på västkusten. Så vi tillför ju ingen näring när de väl är ute här till havs. Ja, här kan vi se det här från årets skörd under ett tält där vi har provat med lufttorkning då. Och så ser ni hur stora de är. Från alltså varit några millimeter när vi satte ut dem så har de blivit 3 meter långa. Vi har också tittat med olika geografiska informationssystem, kartlager där vi har lagt till exempel militära försvarsområden, Natura 2000-områden, nationalparker, transportleder, djup har vi haft med. Men vi har inte haft med några biologiska parametrar när vi har gjort det här jobbet. Och det är för att titta på vad skulle man teoretiskt kunna odla på västkusten utan att hamna i konflikt med andra intressen. Det var liksom frågeställningen. Och då har vi bara förutsatt att de här algerna växer överallt här. Så att vi har inte tagit någon biologisk hänsyn då. Och då kommer vi fram till det här. Det här utvecklas till ett utrymme på ungefär 550 kvadratkilometer odlingsyta. Då. Så om det här skulle odlas upp, om vi nu fantiserar att vi gjorde det, så skulle det här vara generera många miljarder bara i biomassaproduktion varje år. Men vi vill ju inte att västkusten ska utvecklas till en stor jätteallodling, ja, kanske lagom stor. Så här ser det ut då i Kina och Korea. Och det visar ju på hur intensivt man har de här blå åkrarna då. Men det är ju som det är på land. Åk i Skåne, åk fram där och så ser ni, det finns massa ytor som är upptagna där ni inte kan vandra eller gå eller röra er fritt, utan det här är ju odlingsytor. Och i havet så kommer vi också få vänja oss vid att så här kommer det se ut på vissa platser i alla fall. Men vi här i Sverige nu när vi jobbar med det här och simulerar det här, då tänker vi oss 10 hektar stora odlingsplotter fast långa avstånd emellan. Det har vi räknat ut ungefär där. Jag har en kort fråga här bara. Ja. Du behöver ju ta bort de här grejerna på På vintern? Nej, på vintern ordnar ju. Nej, du menar på sommaren. Nej, vi har ju ett odlingstillstånd, så ja. Den här odlingsytan är ju vår då. Men om man tänker framåt skulle man kunna ha det? Ja, rent teoretiskt skulle man kunna plocka bort det om man vill. Det blir en kostnadsfråga. Ja, eller vi har också pratat om nedsänkbara riggar och sådana här saker. Så det är en möjlighet. Men just som det är nu, vi har en algodling här, en liten pluttodling här utanför Mittskärbonden där. Där vi har dem, men jättefint, för det har vi ringat in ett hummerfiskeområde där. Det är alldeles utmärkt. Man ställer en fråga. Ja? Jag brukar ofta säga att liksom, kelpskogarna är havets valkammare. Mm. Om man tittar på de effekterna också, det måste ju vara en enorma möjligheter för djurliv och så. Det har gjorts och det kommer man få reda på om man går på disputation på Kärnö imorgon, men annars kan man också få reda på det av mig då. Det här faktiskt genererar lite mer kräftdjur och sådana saker. Vi har också hittat väldigt mycket av en liten fisk som heter stenbit yngel inne i de här odlingarna. Så att det finns vissa positiva effekter på den biologiska mångfalden. Men sen tar vi upp det här då, så att vi bara under perioden. Men det är i alla fall ett avlyst område för fiske och så. Det här är vad vi gör med algerna och bara för det här är göra bioraffinaderier och det här var ett väldigt viktigt del av vår forskning då, att vi ville titta på vad kan man göra med de här algerna då
förutom mat och foder och matingredienser. Vi tittar inte på mediciner och sånt, även om vi vet att alger har stora möjligheter till det, så är det väldigt dyr och kostsam forskning, så det har inte vi gjort. Vi tycker inte heller energi, att det är lite slöseri att använda algerna till det, i alla fall nu som etanol eller biogas, utan det är mer en sekundär produktion då, från ett restflöde. Utan vi har tittat på biobaserade material, foder och finkemikalier där, de där tre i mitten där i den här värmekabinen. Oj! Sen så kom det som en liten extra grej på när vi började det här projektet. Då hade vi inte mer mat direkt, utan vi hade mat som matingredienser, att det skulle vara en smakförstärkare eller en stabilisator eller någonting som näringsberikning till mat och så. Det var så vi tänkte när vi skrev projektet. Men sen kom vi på att folk började bli jätteintresserade då när vi började här 2014. Man hade rest mycket, sushi började reda ut sig, det här med alger, man blev nyfiken på alger då. Och då sa vi att vi behöver också jobba med att göra recept och sådär. Så vi har då inlett samarbete med kockar, med Linnea och på olika sätt jobbat med det här. Att göra mat utav alger då. Och det här är en irländsk läkare som jag träffade nu i Greno på en makrovalskonferens. Hon skriver sådana här böcker, det är väldigt härliga recept, men också visar på nyttigheten med alger som foder, för, eller mat för människor och som foder. Så jag har gjort lite kokböcker och sådana saker. Så mat ligger nära till hands, och det lilla algodling som sker nu i Sverige, där går det mesta nu av det här till mat på olika sätt och lokalproducerad mat. Det här är lite produkter som finns, det här är från Bretagne, där de har hela det franska köket som ligger på där och man gör allt möjligt på alger, man till och med en algost där och så tångkaviar som ersatt den här stenbitsrommen då som jag pratade om. Så här går det till, vi jobbar alltså med algbiomassa som vi har odlat, som är kravmärkt, kan jag också meddela. Sen går det in på bioraffinaderiet som i första hand är det KTH då, när vi gör de här separationerna. Och sen det som ska användas till mat, det skickar vi till Chalmers som sen jobbar vidare med det. Det vi gör här är bland annat att ta fram olika gröna material. Och där har vi kommit så där långt, det här ser inte mycket ut för världen, men det är en alginatmugg. Och det här har vi gjort tillsammans med tandläkare, där de har massa engångsmuggar. Man använder 50 miljoner engångsmuggar på tandläkaren bara för att skölja munnen i Sverige då. Den här kan man i princip äta när man har sköljt den, eller slänga den bara, så att den är på det viset. Och vi har ju designat det lite mer och lite bättre. Vi har ett Innova-projekt som först just nu blev beviljat, när vi tittar på att ta fram en tandborste gjord av alger, så lite en engångstandborste, så att det är lite kul. Så att det jobbar vi på. Man kan göra olika byggmaterial, och det här är bara ett exempel på det här. Det är ett australiskt företag som jobbar med det, som gör som tegelstenar ungefär. Och i Danmark använder man än idag då uppspolad algbiomassa på ständer som isolering till hus, så det fungerar bra. Och här blir ju då den koldioxid som har tagits upp av algbiomassan blir lite låst här. Och på det viset så kan man se att man lägger undan koldioxid på det här viset. Sen har vi jobbat med etanolspåret. Och det glädde mig då att när man nu tittar på det här med hållbarhetsutvecklingen så har det varit mycket el och prat och så. Men det här kommer inte räcka med bara elbilar och så, utan etanol, biogas och så kommer komma tillbaks, speciellt för tyngre fordon och sådär. Så att vi kommer behöva ha det i vår fordonspark, och nu kommer man återigen satsa på etanol, och det har kommit upp efter att torka kan man säga på detta under ett antal år. Det går jättebra att göra etanol av de här algerna, för de är väldigt sockerrika, det är därför de heter sockertång. De är som sockerrör, så att det funkar bra. Men det här spåret har man jobbat med nere på Chalmers då. Man har tittat på proteiner, lipider, kollat om de fungerar, om de kan brytas ner till exempel av fiskmagar och så. Hur stabilt det är. Man har också tittat på alla de här
mineralerna, vitaminerna och antioxidanter och sådana saker som kan vara nyttigt. Och så jobbar man med att försöka få fram en smart näringsprodukt eller en sån där foodbar eller något sånt där som man skulle kunna ha som näringsberikning. Så att det jobbas på det här fronten. Sen något som jag tycker är väldigt kul, för att jag tycker det är väldigt roligt när forskare från olika discipliner möts och man bara skapar nytt och man behöver inte känna att man konkurrerar eller så, utan man möts och så skapar man något i samverkan. Och då har vi börjat jobba med Aalto-universitetet i Finland med design och konst. Och då hade vi en kurs här på Kristineberg i år och kommer ha den igen nu i mars då med Aalto-designers och KTH-designers som kommer mötas. Så där man jobbar med allt från matlagning till att göra konst utav alger, lampor och sådana här saker. Och den här utställningen finns på Helsingfors Designmuseum nu då. Delar av det gjordes här på Kristineberg i mars. Ja, sen var det ubåtar. Ja. Varför kom jag in på det? Jo, det var bara för att jag ville ha med Leonardo da Vinci. Och då ska jag ta bort de där. Men det här gör vi på KTH. Och det här är en annan sak då. Där vi utvecklar autonoma undervattensfarkoster för olika ändamål. Den här stora ska bli en som ska gå under isen i Antarktis då. Oj! Men sen har vi utvecklat en lite mindre robot då, som ska inte vara så kostsam men som ska jobba i algodlingar. För vi ser att det kommer bli mycket algodlingar framöver. Och det är dyrt att ge sig ut till de här algodlingarna med båt, dykare, speciellt om de här lägger lite längre ut offshore sådär, inte just i kustregionen. Och då kommer vi kunna ha de här undervattensdrönarna med sensorer då, som kan inspektera de här riggarna efter en storm, kan titta på produktionen och rapportera in vad en förväntad produktion kan bli om ett antal månader och så vidare. Kan också dedikera till exempel ett miljöutsläpp som skulle ske i det här vattenområdet till exempel. Så det här jobbar vi med och nu bara om ett par veckor så kommer KTH ner hit och ska jobba med det här i en liten försöksalgodling som vi ska bygga nästa vecka här utanför Kristineberg. Och det här är ju tanken, och nu tyckte vi var jättesmarta när vi kom på det här. Sen började man leta på internet så ser man att man är aldrig själv om någonting utan det poppar upp överallt. Och det här är i USA då där man gör liknande tankar då. Men det här finns bara på idéstadiet. Vi har i alla fall. Den här går i och för sig att köpa, men det är en väldigt dyr robot då, medan våran finns faktiskt rent fysiskt. Och vi ska börja testa den nu då. Kommer det att kunna vara en laddningsstation på botten så kan ni gå upp och rapportera. Vad händer nu då? Nu vet jag inte om det här går. Nu var sist på det här. Jo, titta! Det funkar! Unbelievable! Det här är från vår skörd nu i våren och här är vi nu ute utanför i Kosters nationalpark då, på, ja, kallar det Seafarm eller vad ni nu vill kalla det, våran algfarm då. Och så är vi ute på en liten film, 2 minuter bara. Så är vi på väg ut här. Oj, så är det skörden här. Och då har det byggts en sån här algskördeflotte där uppe då. Och vi kan hantera ungefär 2 ton alger per dag nu och torka för att klara av det liksom så att vi skördar det här under april månad. Så vi har hela månaden på oss en bit in i maj då. Så tar vi upp det här. Och det här försöker vi utveckla nu. Vi har ett energimyndighetsprojekt där vi försöker skala upp det här ytterligare då. Med skördeteknik och torkteknik. Och här samlar vi upp våra alger i bunkar. Det här är början av april vi skördar och som ni såg när vi la ut den här repen så var det väldigt, väldigt tätt med de här som plantar och de är som kemiska krigsfabriker så att de tar bort allting annat så det är väldigt rent. Vi har inga mossdjur, ingenting på de här
om jag tar dem så här tidigt. Här äter jag nu världens bästa alg då. Ja. Se, man kan nästan se hur fin den är. Det bara lyser kvalitet. Ja. Ser det gott ut? Ja. Vad har du att bjuda oss på? Ja, vi har här den 29:e har vi någon alg i event här. Ja, sen lyfter vi de här skörden på ner just där Tjärnes båt då, så ska den åka bort till den lilla algtorkningsfabriken. Eller vad vi ska kalla det. Hur många hektar ska man behöva om man ska säga att man ska starta en typ industriell skala? Det ska vara liksom en vi har gjort en företagsekonomisk studie på det här och den ligger just nu på Scientific Reports på Nature på review. Så, men vi har tittat på det, det är väldigt lönsamt att odla alger och då har vi pratat om 10 hektars odlingar då för att det ska bli rörelse. Det blir liksom break-even. Nej, det break-even kan det nog komma på mindre men då blir det liksom väldigt bra om man säger så. Men när du säger det, beror det på vem är det som köper den och vad betalar de för det? Ja, det beror ju på exakt. Nu har vi ju, det har vi ju räknat på och då är det ner på 1 euro per kilo, så vi har varit, eller kilo, så vi har varit väldigt konservativa. Och tänkt, eller? Ja. Jag räknar med kostsamma förädlingsprocessen också. Ja, alltså vi, i det här fallet, då har vi startat, det har blivit ett spin-off-företag som heter Kosteralg då utifrån det här. Det är de som sköter om allt det här. Vad var det jag skulle säga? Tillstånd. Ja, tillstånd, allt det där sköts nu och skörd och sådär. Så att nu har liksom forskning inte så mycket mer med det här att göra. Vi känner att vi kan producera alger och vi levererar biomassa. Sen säger vi, alla som vill ha alger, kom och hämtköp och gör vad ni vill. Gör konst, gör medicin, gör... För det är så vi måste få igång den här marknaden. Och sen kommer man få olika pris för olika ändamål. Då. Mat är väl ganska bra betalt. Det finns en efterfrågan, en faktisk efterfrågan. Ja, i världen är det global underproduktion på alger. Om man ser i Europa... Ja, det finns en efterfrågan på alger. Så det gör det. Och speciellt ju mer saker vi kommer att använda det här till, för om vi ska gå från en sån här fossilbaserad värld som vi är idag till en biobaserad värld, då har du skog, du har ett produkter från jordbruket och så har de här algerna. Ja. Och lite annat sjöpunga kanske. Just det. Sen skulle jag ju prata om något som egentligen inte är mitt expertisområde så himla mycket, men jag tänkte i alla fall säga lite om det. Och det är det här med att man kan kombinera, det är det som är så fint med havet, att man kan göra flera saker på en plats, så att säga. Det är som en åker där det är, ja, man odlar och sen är det inget mer. Här är det ju, man kan ha saker på botten och ytan. Du kan också kombinera det med vindkraft och sådana saker och andra installationer. Ja, så där har vi jobbat med ett sådant projekt där vi har tittat på just vindkraft och algodling. Men du kan också ha ett vattenbruk som du kombinerar då med olika arter som då neutraliserar de problem som kan uppstå. Och här är ju lite problem med just kassodling av fisk då, där man inför antibiotika, det är väldigt mycket, kommer ut mycket. Måste jag bara säga att det gör man inte alls. Nej, okej. Okay. Ja, du får säga ifrån, för det här kan vi... Det är en gammal bild. Det är gammal, jag tog bara någon... Överhuvudtaget är ingen tillsats i på norra hemisfären. Det är förbjudet enligt lag. Ja, men vad bra. Ha det med i foder. Ja, okej. Okay. Men det har varit ett problem. Och det är ett problem att det kommer lite, ja, och att det kommer ut lite kväve och fosfor och sådana saker. Det var lite kväve och fosfor, ja, men då är vi överens och så tar vi inte de andra. Kan det hoppa ut några arter och sådär, kan vi inte hindra. Det kan lite rymningar också, ja, absolut. Precis. Ja. Men framförallt näringsämnen är det ju. Ja, näringsämnen, så det är därför vi hittar någonting där på nätet. Och då kan man ju börja med någon slags integrerad multitroft vattenbruk då, där man använder sig av både att man har sin fiskodling och sen har man då musselodling eller sjöpungar eller något sånt som plockar upp partikulärt material då och sen algerna som tar det som är kemiskt löst och plockar upp så att man får som
upptagsgardiner utav de här närsalterna då. Och det här är ju en bra och fin tanke då som kan fungera. Och sen skulle man också till och med kunna ha på botten då något som tar hand om det som ändå faller ner från både musselfarmen och fiskfarmen ner på botten där man kan ha, ja, får man säga sjögurkor? Mm. Vad bra. Havsborgsmaskar. Nu får jag titta på det. Ja. Ja. Så där kan man ju ha något som tar det nedfallande längret då, som faller ner då. Och görs det här, ja, det gör man faktiskt. Jag fick ju leta lite, för det här var lite oväntad vinkling för min föreläsning då. Men det här gör man uppenbart. Det här är New Brunswick. Kan det stämma? Ja. Bra. Och här har vi då laxfarmar och vi har musselfarmar och vi har seaweeds, alltså algfarm i kombination då. Så här har man tänkt det och praktiserar det faktiskt i alla fall på något sån här stor skala. Och på Rönnösund som vi talar om alldeles nyss då, i närmare håll. Där ja, har precis. Uppe i Norge där jobbar ju också folk ifrån Sifarm-projektet, Göran och Gunnar. Mm. Ja, och det här hittar jag ännu mer fantasifull bild på nätet då. Och här har man ju då väldigt mycket byggt ut hela den här tanken om en slags, ja, vad kan man kalla det? en farm, en havsfarm kan man ju säga, där man har fisk och man har de här depositionsätarna, man odlar sjögurkor, man odlar sjöborrar, man har musselodlingar som hänger, man har kanske lite pilgrimsmusslor, man har algerna då i någon slags kombination. Sen om det här måste nog ändå prövas om det kan fungera i stor skala. Jag vet i alla fall att just där musslor trivs så är det inte säkert att just algerna blir tillräckligt stora och trivs. Det finns vissa konflikter här emellan våra. Det finns vissa konflikter mellan sjöpungar och musselodlare. Eller? Nej. Inte. Nej. Men det är klart det finns. Det, ja. det kan vi prata om det och så har man ju kommit halvvägs i alla fall. Ja, precis. Jag vet inte, jag ska kommentera mer den här. Snuten hade någon kommentar. Ja. Typ den här som står som conceptual model då, det är ungefär den typen av arter, kombination av arter som man har i den här Qingdao-bukten i Kina till exempel. Där visade de både musslor, alltså scallops och mer blåmusselliknande arter, sjöborrar, sjögurkor ihop av flera olika typer av alger. Den här ser ut som den skulle kunna vara hämtad därifrån. Det kan det nog vara. Jag har också varit där i Kina och tittat. De har sjögurksodlingar och så långt ute där. Så det är lite fräckt. Alltså där i Asien, i Kina och Japan, de har kommit oerhört mycket längre med det här än vad vi har gjort. Men sen samtidigt har de ju också fått en del hållbarhetsproblem kopplade till sitt vattenbruk i havet. Jag visade ju de här stora odlingarna förut. Och där har man också, måste man gödsla till exempel, för den näringen räcker det inte till där. Utan det är därför man också börjar med fiskodling i de här bukterna för att ge näringen, ja, till de här extraktiva arterna. Och så blir det ju med algodling i till exempel, även i Norge faktiskt på vissa platser. Man måste ha en kombination med fiskodling för att få algerna att växa, och på Färöarna är det samma sak. Medan däremot här i Sverige så har vi vårt eutrofa kustvatten som är så otroligt bra att odla i. Så vi behöver inte ha det tillsammans med någon fiskodling. Det växer väldigt bra ändå. Ja, jag hade bara någon bild till som jag tyckte var lite rolig. En annan som du tänkte med, det är faktiskt också ostron också. Ja, ostron. Det är ju, även om det står liksom... Finns det inte ja, med här? Ostron måste vi ha in där. Ostron, mussla, ostron ska vara med. Ostron, musslor och skallar är samma typ yes. av filtrerande organismer som ja. Vi på svensk vatten i alla fall skulle absolut kunna odla i kombination med solningar. För min kommentar fråga är, om grejen i Sverige nu då, och vad ligger närmast till hans att vi skulle, om vi skulle ha sådana integrerade odlingar av den här typen. Vad är det första som kommer komma och var någonstans? Det är musslor och sakarina tillsammans med fisk så att säga. Sockertal. Fast också bara musslor och blåmusslor och sakarina.
som Fredrik inne på, vi har de här alltså bra med näringsämnen i vatten här, så att en kombinationsodling av kepp och blåmusslor är ju bara att sätta igång på något sätt. Så att, men som är ute, och det är den här disputationen på fredag visar ju också på det, plus andra som arbetar med det, att det som är optimalt, ett optimalt odlingsställe för brunalgerna kanske inte är optimalt för musslorna, utan man måste också se på en större helhet på vattenområdena. Att de kanske inte ska ligga exakt bredvid varandra, för det är inte bästa möjligheten. Man får studera vad som är bästa möjliga stället för algerna och för musslorna och för ostronen. Jag skulle ju gärna vilja att några av er sätter igång med scallops, alltså pilgrimsmusslor. Det är ju jättepotential för det. Men hur djupt måste det vara egentligen? För i Sverige så lever ju då mycket djupare än vad man har i Norge. Hur djupt behöver man odla? Alltså det var roligt, jag råkar se bara den här preliminära resultat som Åsa hade fått för det här ute, jag vet inte om jag har hunnit med till. Nej, det finns i alla fall en ostronodling här ute då, där man tittar på djupet. Och det är just roliga, och det var nog rätt nytt, att det faktiskt både växer långsamt och överlever väldigt bra även på 25 meters djup. Och det var ju ostron då. Så att det var ju lite spännande då. Så att... och det är ju bra, för då kan man utnyttja djupliga, för algerna behöver ju vara närmare ytan. Men har du gjort en analys då, om det finns något område här som skulle liksom ändå vara lämpligt för de här kombinerade systemen? Ja, det finns ju. Nu vet jag inte hur mycket det är gjort här, men uppe vid Kärre då, och Kosterområdet, så är det ju gjort. Så finns det ju områden som är väldigt bra för både alger och för musslor och ostron, så att säga. Och där finns ju en teknik som kallas för airhanging för just pilgrimsmusslor, som ju säkert skulle passa alldeles utmärkt på många olika ställen här. Fast det är ju så att de behöver full salinitet. Så man måste verkligen ha ett djup där man vet att man har full salinitet. Det är därför våra pekten är att de är på. De finns jättemånga av här vid Blodarsholmen på 35 meters djup, och de växer väldigt långsamt. De tar lång tid för dem att växa. Förr så plockade vi dem här och gratinerade, så insåg vi att de här var ju jättegamla, de där stora fina. Något som man gör faktiskt, det du tog jag den här en tropisk, men alltså, här är alger och musslor i kombination på ett rep. Och det skulle man kunna göra, för det vet jag att vi testar uppe på kärnor där, men man kan ha liksom då alger och sen blåmusslor då, längre ner på repen. Det kan ju vara en möjlighet också. Har ni sett om algerna växer bättre då på de repen där musslorna? Nej, jag vet inte, jag har inte sett någon sån. Jag tror inte de växer bättre, för det är inte någon direkt näringsbrist, för de får nog den näring de behöver med våra alger. Ja, visst. Ja, för då finns det, låter det som att det finns väldigt många möjligheter, stor potential. Det gör det. Ja. Vad är det som, för vi på den här kursen ska vi också problematisera lite. Vad är det då i så fall som är det största hindret för att vi ska kunna börja? Kan jag tala om på en gång, för det är inte, det är regelverket. När det gäller alger, nu så pratar jag bara om sjöpungar, jag säger det, så är det ju regelverket att jag står inte med i miljöbalken, och då blir det automatiskt vattenverksamhet, och då blir det komplicerat och massa utredningar och tar lång tid. Just det. Och det nämnde jag också, men jag tänker, är det någonting som man behandlar nu i det här regelförändrings... Ja, problemet, om jag får säga min åsikt i det arbetet, är att det skjuts framåt nu hela tiden. Slutrapporten är, man försöker ta hela vattenbruket, och det är ju smart i för sig. Det skulle man kanske ha gjort en gång när man skrev in musslor och sånt i miljöbalken 98 eller 99. Men
Nu är det lite så genom att man tar det här stora helgreppet och man har in den här främmande Stilla havsostronet, och det blir väldigt komplicerat och det är nya arter som man inte har beforskat så mycket än, som man har med och sådär. Det hade nästan varit skönt om de petade in alger och sjöpungar där i miljöbalken, och det blev behandlat som blåmusslor för då skulle saker gå lättare. Och i det sammanhanget så räknas faktiskt alger som fisk och blir vattenbruk, och då blir det reglerat med den fiskelagstiftningen, så det är ganska smart att göra på det. Men finns det hopp just på den? På den regelverket? Ja, det hoppas jag verkligen, för annars kommer ju de, alltså det är det man väl medveten om, och det är många nu som lobbar och verkar för att det här ska få komma igång, för det är helt vansinnigt att vi satsar så mycket forskning och utvecklingspengar i ena änden och sen hindras det då i den andra ett regelverk. Jag tror att lobbningen ska göras sen i april när man har lämnat in förslagen. Mm. För att annars så finns det ju en risk att det blir bara en utredning som hamnar i hyllan hos. Ja, vi är jätteduktiga på att utreda saker. Ja, så det är då man måste pressa på. Ja. Det måste bli någonting av den också för att så sagt det. Ja, det måste bli något, annars kommer det här stupa. Liksom. Det är ingen som kan vänta. Nu vill jag starta algodling. Jag kan inte vänta 5 år på att få min inkomst. Ja, så tror jag också det, där kommer det också handla om att vissa saker som man föreslår där kan man vara mer konkret. Vissa saker kanske inte är lika viktiga just precis nu, utan det kan man liksom låta ta lite mer tid. Jag tror att det som är viktigt när man lämnar in de förslagen, att man highlightar vissa saker som är viktiga att det kommer på plats ganska snabbt och få till ändringar på. Medan andra saker kanske faktiskt måste ha lite mer tid på sig för att det är ganska komplicerat. Så jag tror att det är det som är viktigt att man får fram det förslaget, att lyfta vissa författningsförslag lite högre än, än andra. Man kan tala om att de hindren och problemen finns, men de kanske inte är lika akuta. Nej. Och man börjar också tänka på allt, jag vet inte, jag hann inte gå in det här, allt man kan göra med alger förutom mat, textilier, vi gör limmer, ja, plastliknande material, byggmaterial, det finns så mycket. Bara idag vi var 2 projekt på Formas, varav jag är med i 1, så det blir så bra där vi ska försöka metanhämma kossors utsläpp av metanutsläpp. Och bara om det skulle slå, då skulle man tillsätta lite alger då, vi tittar på svenska alger, om det skulle funka i foder. Då skulle det här bli enorma mängder alger som måste odlas. Och det här kommer, om vi inte kommer igång här hemma, då får vi ju köpa det någon annanstans ifrån. Du vet att Motta Greentech har en representant där? Det vet jag inte. Jo, Angelo. Ja, jo, men hej Angelo. För det var det projektet som... Ja, precis. Sofia och jag fick pengar idag. Ja. Jag tycker en annan sak är viktig också, för nu är ni stora och väletablerade, säkert många som är, men vi som är lite mindre och håller på med lite projektliknande saker där är den här djungeln att ta sig fram i alla de här tillstånden och så, den är enorm. Och jag tror också att man måste göra någon typ av information ut i samhället, för det är ett enormt motstånd nu mot odlingar, och många tycker att det tar området på havet, att det är fult, och det skickas mycket klagomål in till länsstyrelsen och så. Så det, jag tror samtidigt som man ändrar de här förslagen och uttrycker detta, så bör man kanske också på något sätt gå ut med någon typ av samhällsinformation, för jag tror att det är en ganska, jag vet inte vad det är, tycker, men en ganska stor konflikt av och till mellan detta nu. Och det är därför vi har jobbat. Dels har vi ju lagt den här algodlingen i vår enda nationalpark. Och det är ju för att visa för att man också ska kunna faktiskt leva och ha sin näring i glesbygd som faktiskt är här i Bohuslän. Sen har vi faktiskt gjort en enkätstudie som vi publicerade, där vi har tittat på hur man ser på det här med vattenbruk hos människor längs från Göteborg upp till Strömstad. Och då har vi jämfört med fiskodling, musselodling och algodling. Och då är man väldigt mycket mer positiv mot algodling faktiskt än vad man är emot. Så att allmänheten ändå, när det är alger nu, om jag pratar det, så är man väldigt positivt inställd till algodling i gemene man. Man har hört en del om det och man har förstått att det är skillnad på en alg och en fisk. Bara en sån sak. Därför tror jag att en stor nackdel är att vattenbruket i Sverige inte är samlat. Alltså gemensam brand.
landbaserade sin, och så kommer musslorna ha sin. Det gör ju att ni blir ju inte tillräckligt starka, för ni har ju inte liksom kraften och energin till att möta allmänheten när ni inte liksom samarbetar hela liksom vattenbruksbranschen och har en gemensam branschorganisation som för er talan. Om man tittar på liksom LRF eller man tittar i Norge där man har liksom hur mycket muskler som helst när man hjälps åt. Jag tror att det är någonting, jag vet att ni har tittat på det under många år och framför till, men jag tror att det är nackdel att ni har liksom så egna liksom små satelliter faktiskt. Men det är samverkan, det är ju det du håller på med. Ja. Alltså det blir lite så att det ligger väldigt mycket på idag i Vattenbruksverket på forskarna att föra ut den här informationen, och det gör vi. Vi försöker verkligen, och vi har söker projekt, informationsprojekt på utbildning. Det här är ett exempel med NKFV och det projektet som vi har här nu då för att ge de här utbildningarna. Vi har ett annat projekt som heter SMAK, som heter Scary Seafood. Vi söker pengar hela tiden från myndigheterna för att få pengar för att föra ut information till allmänheten. Där vi försöker satsa då på vetenskapsfestivaler och olika publika sammanhang att berätta om vad vattenbruk är, de här olika delarna som vi har pratat om nu. Så vi jobbar på det, men där är också väldigt bra då. Nu, du har mycket förtjänstfullt fyllt i den här enkäten, och jag ber en annan göra det också. För här finns också möjlighet för oss att arbeta tillsammans. Så att om du till exempel har någon lokal förening eller någonting sånt som där du känner att här skulle jag vilja att vi kom och pratade om vattenbruk och vattenbrukets fördelar och nackdelar och möjligheter och så vidare. Att då ta kontakt med Svemark till exempel eller NKFV eller någonting och säga att men vi har en förening här på Indre Sikfjorden där vi kan bjuda in till ett möte och ni kan komma och prata. Så vi får ha ett sånt här informationsmöte för de som går runt omkring för att berätta lite grann. Och det, ja, det gick väl rätt så bra. Men så var det okej. Sen kom den här ritid när vi skulle skörda och gallra. Och då kom det igen liksom. Och den är ful, den kan inte vara här. Och, alltså ganska häftig kritik, nästan lite hot faktiskt, lite obehagligt. Är det kvarboende som säger det? Ja, de tycker det är fult och det är för mycket ovingar i stikråden. Och de lossnar bojarna och glider iväg. Och det är massa... Och sen var det något annat företag också som la grejer på något ställe och det blir någon rättegång. Det har varit så mycket grejer. Men då kan man ju säga det, apropå det, det är ändå en fördel med de här långa forskningsprojekten som nu har varit femåriga och så. Det är ju bara iväg. Till exempel den här odlingstillståndet nu på 10 år i nationalparken. Det tog ju, som jag sa, 5 år att få. Och nu har det gått i MKB och det har gått i samråd och det har gått till miljödomstolen. Så att det är ju prövat och det banar ju vägen för de som kommer nu. Det kommer ju gå lättare bara genom att... Och därför fyller forskningen en roll att vara lite tröska fram allt det här som inte är ett riktigt företag. Ska vi ta och avrunda lite grann? Ja, jag tänkte bara få säga,